Inom Digsam, som är en del av Smart Build Environment, så driver vi arbetspaket 5 som handlar om inspirationsseminarier. Vi har med 9 kommuner som alla håller på att digitalisera sin samhällsbyggnadsprocess. En viktig del av den processen är att ha dialog med olika aktörer, till exempel vid ett samråd av en plan. Vi tror att digitala verktyg kan hjälpa oss att effektivisera den processen och nå fler människor, få ny information och eventuellt nå en mer demokratisk process inom samhällsbyggnaden. Under dagen så är erfarenhetsåterföring en väldigt viktig del, och vi kommer att lyssna på Örebro kommun, hur de pratar om deras arbete i tidig dialog. Örebro kommun har genomfört en digital fördialog inför ett planprogramsarbete, och vi använde oss av verktyget Cityplanner. Och den boende var väldigt nöjda med metoden, och vi från Örebro kommun var väldigt nöjda med att materialet var digitalt redan från början. Den här dagen kommer att handla om att utforska digitala verktyg som till exempel VR och interaktiva plattformar, och hur de kan stärka kommunerna i sin dialog med invånare och andra samhällsaktörer. Det här är väldigt aktuella frågor eftersom demokratifrågor diskuteras idag nationellt och kommunalt. Och utifrån mina erfarenheter med att jobba med medborgardialog så ser jag stora möjligheter med digitaliseringen. Till exempel när det gäller att visualisera planer, att sprida resultat bredare och att skapa transparenta beslutsprocesser. Men det finns också utmaningar. Till exempel när det gäller att hantera stora datamängder och tolka och analysera de resultat som kommer in. Och framåt skulle jag vilja se ett större fokus i våra dialoger på att välja rätt metod, att anpassa metoden efter den fråga som ska diskuteras, att nå ut till relevanta målgrupper och att se till att dialogresultaten verkligen får en påverkan på vår samhällsbyggnadsprocess. Kommunernas erfarenhetsutbyte och diskussioner här idag är väldigt viktigt för att komma vidare i de här ganska svåra frågorna. Vi har bjudit in några talare här idag för att inspirera, för att väcka diskussion. Vi har till exempel med oss Marcus Nyberg från Ericsson Research som berättar för oss varför Ericsson är med och utvecklar och driver verktyg för mixed reality och medborgardialog i Johannesburg i Sydafrika.